Magnus, jag tror inte vi kan vara tillsammans längre. Du vill göra slut? Varför? Frida, jag vet att jag har jobbat för mycket. Jag vet att det inte har varit så bra på sistone, men vi måste ju kunna prata om det. Nej, men det handlar inte om det. Har du träffat någon annan? Nej! Nej, det har jag inte. Vad är det då? Magnus, du har för liten penis. Du vill göra slut för att jag har för liten penis? Ja, jag har försökt och det fungerar inte. Du sa att storleken inte har någon betydelse. Okej. Okay. Du, vadå? Du tycker den är för kort, eller? Dels det och sen är den för smal. Nej, men det här är helt absurt. Vad är det egentligen? Du har för liten penis. Det är inget fel på min penis. Jag har en helt normal svensk penis. Magnus, din penis är 3 centimeter i erigerat tillstånd. Nej, ursäkta. Det är inte sant. Det vet du. Vi har mätt den. Ja, vi har mätt den. Och den var säkert 4 centimeter. Många gånger. 4 centimeter, men det är fortfarande en mycket, mycket liten penis. Det finns många som har mindre än så. Inget onormalt. Ja, det skulle vara en ekorre då i så fall. Okej, den kanske är lite mindre än genomsnittet. Men jag menar, vi har ju pratat om det här med penisförstoring. Jag menar, om jag jobbar mycket övertid, om jag säljer bilen, så kanske jag har råd att åka till USA och operera mig. Är det du vill? Vad vill du? Om du vill så gör jag det. Vill du verkligen göra det för mig? Ja. Hur lång blir den då? 8-9 centimeter. Jag älskar dig.